Hej och välkommen till dagens av säsongens första hotspot. Från staten Israels bildande 1948 fram till 1967 var stödet för den nybildade judiska staten stort i både det offentliga Sverige och i synnerhet i den svenska kristenheten. Men av marxismens återkomst under 1960-talet så växte en fientlig inställning fram mot staten Israel inom delar av Svenska kyrkan och Missionsförbundet. Vilka mekanismer låg bakom denna positionsförändring? Och vilka var de drivande personerna som fick trenden att vända både i det offentliga Sverige och inom den svenska kyrkan? Deras fråga ska vi titta närmare på genom den nyligen släppta rapport som Johan Sundén tagit fram för Clapham-institutet under namnet När teologi blev 68-ideologi. Etableringen av en israelfientlig opinion inom svensk kristenhet 1967-1982. Johan Sundén är docent i idé- och lärdomshistoria och verksam vid Bibliotekshögskolan och Akademin för polisiärt arbete i Borås. Johan är författare och mest känd för sin bok 68-kyrkan om 68-rörelsens inflytande på Svenska kyrkan. Välkommen till dagens program. Hej och välkommen Johan Sundén. Tack så hjärtligt. Mycket trevligt att vara tillbaka. Ja, verkligen. Du har ju gjort tre väldigt uppskattade program här på Hotspot tidigare. Jag är fantastiskt tacksam över de fina tittarsiffror som jag har fått på programmen och det genomslag. Ja, verkligen. Och inte minst 68-kyrkan. Så, naturligtvis särskilt glädjande eftersom det är ett forskningsprojekt som jag ägnade 4-5 år av mitt liv åt. Det har alltid varit en viktig strävan för mig som humanistisk forskare att nå ut. Mm. Att forskningen ska leda till dialog med det omgivande samhället. Just det. Ja, jätteroligt. Och du får öppna en ny säsong här också med Hotspot. Ja, vilket privilegium. Ja, vi hade ju förra säsongen hade vi 40 program då. Och är väldigt glada för genomslaget som vi har haft och nu börjar vi en ny säsong. Och, det ser vi fram emot. Ja, och vi ska idag tala om en rapport som du precis har kommit ut med från Clapham-institutet. Det kom ut i juni i år. Ja. Där du talar om, eller skriver om då, när teologi blev 68-ideologi. Just det. Och hur en israelfientlig opinion bildades i den svenska kristenheten. Ja, stämmer bra. Hur kommer det sig att du skrev den här rapporten? Ja, vi kan visa upp den först och främst. Mm. Den ser ut så här. Mm. Och bakgrunden till att jag skrev den är tvåfaldig. För det första så har jag sedan ett år ett fortlöpande samtal kan man säga med en teolog som heter Annika Borg. Där vi har diskuterat då Israelkritiken i svenska samhället i stort men framförallt i de svenska trossamfund. Och det där resulterade att vi började skissera på ett gemensamt projekt som heter Den förändrade Israelbilden i svenska trossamfund. Det är den ena grunden. Den andra grunden är boken som du nämnde. Mm. Här är dina vänliga välkomstord, 68-kyrkan. Där jag ju fick upp ögonen för att en del av den kristna 68-rörelsen handlar om Israelfientlighet på olika sätt och vis. Till och med antisemitiska inslag. Och jag valde att i min bok 68-kyrkan, som ju är en tjock historia, 500 sidor, inte ta upp detta. Dels därför att i projektet som boken ingick i, arbetet efter 1968, fanns en annan författare som sysslade med delvis med Mellanösternproblematiken, men också därför att jag visste att den här frågan är så laddad, så skulle jag ha ett kapitel om Israelkritiken så skulle resten av boken riskera att hamna i skuggan av det, och det ville jag inte. Och genom samarbetet med Annika då så fick jag möjlighet att göra slag i saken och skriva ett första bidrag till detta med Israelfientligheten som en del av den kristna 68-rörelsens historia. Just det. Och hur har mottagandet varit av rapporten? Ja, det har varit ett tvåfaldigt mottagande kan man säga. För det första så har det då fått i kristen press ett ganska gott genomslag. Faktiskt redan på förhand när vi för ett år sedan annonserade att vi hade startat det här projektet så skrev direkt kyrkans tidning Sändaren, Dagen, Världen idag om projektet. Och sedan när rapporten är presenterad så har den uppmärksammats av ett tiotal dagsmedier och tidskrifter.
Så det är ett ganska gott genomslag, tycker jag. Även om jag hade förväntat mig att kanske en del ledarskribenter skulle skriva om rapporter. Det har de inte gjort, och vi kan komma tillbaka till varför så inte har blivit fall. Men den andra delen av mottagandet, det handlar om tystnad. Mm. Och jag ska ta ett konkret exempel på detta. Och det var så att en radiostation försökte arrangera ett samtal om rapportens innehåll mellan mig och Svenska kyrkan, företrädare för Svenska kyrkan. Och man hade en planeringshorisont på 5 dagar. Det är ju relativt mycket för etermedier, dagsmedier. Och allting kokade ner till ingenting till slutet, därför att Svenska kyrkan ville inte sända någon representant. Och det var till och med så att radiokanalen hörde av sig till flera personer som är namngivna i min rapport och som jobbar med de här frågorna. Mm. Åtminstone jobbade med dem för sent som ett par år sedan och rimligtvis är väl insatta, som sa då, hänvisade istället till pressavdelningen. Mm. Och från början hade då radiokanalen sagt till mig att om Svenska kyrkan inte ställer upp, för de märkte direkt ett motstånd på andra sidan luren, så kommer vi nämna det på annonsen och säga att vi har ansträngt oss. Men nu så backade man då och sa att vi kan inte ta upp ett så kontroversiellt ämne om inte Svenska kyrkan är representerad. Mm. Så det blev det ingenting. Och det där är ett sätt som vi ser allt för ofta, skulle jag säga, i samhällsdebatten. Hur man tystar ett samtal som man inte vill ska föras genom att man inte ställer upp på en offentlig diskussion. Mm. Och det som är så oerhört märkligt här, det är ju då att man kan tycka att de två trossamfund som står i fokus för min rapport, Svenska kyrkan och Ekumenakyrkan, de skulle ha alla skäl i världen att diskutera detta med mig. Mm. Att försöka att liksom, ge sin syn på de frågor som jag diskuterar. Mm. Men man gör då den strategiska bedömningen, säkert någon kommunikationsstrateg som gör bedömningen att det gör större skada än nytta att föra det här samtalet med sin del, och så blir det ingenting. Ja, just det. Och det märkliga är att det borde man ju ha ett ärligt samtal, en viss självrannsakan, men man slår ju totalt ifrån sig om att bara bemöta det med tystnad. Ja, och det här är inte det enda exemplet. Nej. Utan det är också så att en tidskrift, ett fall som jag känner till inifrån, var i kontakt med Tro och Solidaritet, som också förekommer i rapporten, och försökte få dem att uttala sig. Och då sa de att det här ligger så långt tillbaka i tiden, så det har vi inte kompetens att uttala sig om. Mm. De hade självklart kunnat sagt att ge oss några dagar och läsa på och föra diskussioner med människor i organisationen som behärskar det här, och så kan vi återkomma med ett svar. Men istället så valde man att då helt avstå från att svara. Och det du talar om är ju den israelfientliga opinionen i Svenska kyrkan, och den står ju fast, så att det är ju högst aktuellt. Det är högst aktuellt. Så kan inte skylla ifrån sig att det är något historiskt bara som absolut är passerat. Och jag ska ge några exempel på hur känsligt det här ämnet är. Jag har alltså varit verksam som skribent i 30 år. I dagspress, vid tankesmedier och de senaste 10 åren som forskare. Eller 20 är det, rent att tiden går fort. 20 år som forskare vid universitet. Och jag har aldrig någonsin förr varit utsatt för vare sig hotet att bli anmäld för förtal eller att bli utsatt för brev och mejlledes uppmaningar att inte skriva om vissa saker. Mm. Men det har skett inför den här rapporten. Alltså en debatt som jag hade i Världen idag med en teolog som heter Carl-Henrik Renholm, där han hotade både Johan Westerholm och mig att han skulle polisanmäla oss för förtal på den grunden att vi hade återgett vad han skriver 1971. Han säger så här: palestinerna önskar utplåna Israel som stat, vill helt krossa Israel. Detta är helt riktigt och det är en målsättning vi bör stödja. Mm. Alltså ett fullständigt häpnadsväckande uttalande. Mm. Och han hävdar då från början att han aldrig skulle ha sagt det här. Mm. Och jag fick alltså i universitetsmagasinen gräva fram bildbevis på att det här faktiskt är skrivet av honom. Just det. Och då med många krumbukter och med försök att säga att jag menade inte vad som jag tycks ha menat utan någonting annat, så säger han till slut att han uttryckte sig omdömeslöst. Och det ska han naturligtvis ha ett erkännande för. Mm.
Men det vittnar om hur oerhört känslig den här materian är. Och därför drar jag den slutsatsen att när Svenska kyrkan inte vill diskutera detta i radio med mig, eller när Tro och Solidaritet inte vill uttala sig om det, så gör man det därför att man gör bedömningen att en diskussion skulle skada den hela saken. Ja. Och det material du har tagit fram är ju en väldigt tung person som varit med och kommenterat den rapporten, det är Julf Bjäreld. Ja. Och han ger ju dig rätt i dina slutsatser. Ja, i två viktiga avseenden gör han det. Han säger för det första då i ett samtal som vi har fört och som finns, man kan se det på YouTube i regi utav Klappan, som är den organisation som har publicerat rapporten, så säger han att det är en riktig bedömning att 68-kulturen spelade en oerhört stor roll för decennier framåt. Och det andra som han ger med rätt i, det är min huvudtes, att den Israelfientlighet vi talar om här, den är inte teologisk utan den är politiskt betingad. Just det. Sen menar Bjäreld då, om man ska ge en rättvis sammanfattning av hans synpunkter, att jag skulle ha överbetonat den kristna vänsterns betydelse i sammanhanget, att den var, menar Bjäreld, inte så betydelsefull som jag hävdar att den var för etablerandet av den här opinionen i det vidare samhället. Men det är en sak som tål att diskutera. Jag menar att jag ger ganska många belägg ur tidigare forskning och med egna exempel visar att den här rörelsen, Broderskapsrörelsen och framförallt dess Uppsala avdelning hade en väldigt stor betydelse för att förflytta positioner i debatten. Just det. Ulf Bjäreld är inte vem som helst, han är tidigare ordförande i Tro och Solidaritet. Ja, och det vill jag gärna säga, att jag tycker på det hela taget så var det ett mycket bra samtal. Och Bjäreld ska ha heder för att han ställde upp på det. Han är ju en av de som har valt att ta den här diskussionen, till skillnad då från Svenska kyrkan som har valt att istället tiga. Just det. Idag kan man ju se att ledningen i Svenska kyrkan är ju väldigt kritisk till Israel. Och vi kommer säkert komma in på fler exempel här, hur det uttrycker sig. Men hur såg Svenska kyrkans, kristenhetens och kanske rent också offentliga Sveriges inställning till den judiska staten från dess bildande 1948 till 1967? Det man kan säga med stöd i tidigare forskning, det är ju att vi har en kompakt Israelvänlig opinion i svenska trossamfund. Det är klart att det finns en eller annan kritisk röst. Men ser man som helheten, till helheten, så är det ingen som helst tvekan om att man är starkt Israel-positiv. Och det är ofta på bibliska grunder. Att man ser att det här är i någon mening ett löftesland. Men också det svenska samhället i stort, socialdemokratin, som ju idag är en mycket Israel negativt parti och har vissa personer som har utmärkt sig starkt för att identifiera sig med PLO på olika sätt och vis. De är också påfallande Israelvänliga fram till mitten av 1960-talet. Bland annat på helt andra grundvalar då naturligtvis än frikyrkligheten och svenskkyrkligheten. Och här handlar det mer om att man känner igen vissa från det svenska samhället, alltså fackföreningsrörelsen står stark, det socialdemokratiska arbetarpartiet står starkt och så vidare. Så att det händer någonting väldigt fundamentalt 1967. Och det är ju skälet till att det årtalet är så viktigt i min rapport. Precis, för 1967 då sker ju sexdagarskriget i juni, om inte jag minns fel. Ja, stämmer. Det kallas ju ibland för junikriget också. Precis. Och det är ju framförallt en arabkoalition som består av Syrien, Egypten och Jordanien. Och Israel förekommer en förestående attack mot dem när man skaffar in på staten Israel. Israel vinner det här storslaget. Ja. Och nu är det ju inte bara det här lilla Israel som hotar, utan det visar sig vara ett väldigt starkt Israel. Och här vänder ju framförallt vänstergruppernas attityd gentemot Israel. Hur kommer det sig? Ja, alltså för det första så flyttar man ju om schackpjäserna på bordet rejält. Att helt plötsligt så är då Israel inte längre den lilla staten som är omgiven av en kompakt fientlig omvärld. Utan istället så ses Israel som den starka staten, den militärt starka staten. Och rollerna blir ombytta. Och in på scenen kommer också en aktör som faktiskt hittills inte har
har varit särskilt närvarande, nämligen det palestinska folket. Tidigare har man diskuterat konflikten i termer av israeler mot araber. Nu helt plötsligt så blir det palestinierna mot. Mm. Och då förstärks naturligtvis det här maktförhållandet, det nya maktförhållandet kraftigt. Den stora militärmakten i Israel å ena sidan och å andra sidan det maktlösa palestinska folket. Men samtidigt så definierar man om bilden av Israel som stat. Man talar inte längre om Israel i samhället med det här som med kibbutzernas land, fackföreningens land, socialdemokratins land, utan istället så börjar man framställa Israel som en liten aggressiv imperialistisk koloniserande västmakt. Mm. Som uppbär påtagliga likheter med USA. Och det hör till helhetsbilden här. Det här har David Andersson skrivit om inom just projektet Arvet efter 1968 som jag nämnde tidigare. Att Israel blir USA och Palestina blir Vietnam. Så man får den här liksom kraftiga emotionella kopplingen som finns i Vietnamkonflikten. Den applicerar man på Mellanösternkonflikten. Och allt det här sammantaget gör ju att i ideologisk mening så blir Israelbilden väldigt negativ. I någon slags moralisk mening så blir Israelbilden negativ för att det är den starka militära aggressionsmakten som beter sig illa mot det lilla hemlösa palestinska folket och så. Så att Israelvännerna får ju en oerhört uppförsbacke helt plötsligt som man ska arbeta mot. Mm. Men det här sker ju också i en kontext av ideologiska strömningar i västvärlden. Ja. Du har nymarxismen som kommer då, den nyvänstern, den vågen. Du har fortsättning av det antikoloniala och du har också det kalla kriget. Ja, alldeles riktigt. Och det är ju uppenbart att den här kristna Israelkritiken går i takt med den profana Israelkritiken som formuleras av marxistiska grupper. Henrik Bärsner säger i sin avhandling Återkomsten, som handlar om hur antisemitismen kommer tillbaka till Sverige efter att ha varit i princip portförbjuden under 25 år, på mycket goda grunder naturligtvis efter andra världskriget, så kommer den tillbaka kring 65. Och då är det två grupperingar som han identifierar som storspridare, som man säger nu för tiden. För det första de marxistiska grupper och för det andra den kristna vänstern. Och deras argumentation är påfallande likartad. Och det är därför min rapport heter När teologi blev 68 ideologi. För här sker det då ett skifte i Israelbilden. Alltså den tidigare bibelcentrerade Israelbilden kommer att ersättas av en marxistisk. Där man använder den här klassiska föreställningen då att världen kan förstås som förtryckare mot förtryckta. Och reducerar denna komplexa konflikt till detta förhållande. Och sen spelar också kalla kriget in, som du säger. Alltså tittar vi på 68-vänstern i stort, så måste man ge den rätt när den säger att den var ingen sovjetvänlig rörelse. Därför att man kritiserar den sovjetiska megabyråkratin och så vidare. Istället förknippar man sig med socialistiska regimer i Asien, Afrika, Latinamerika. Framförallt med kulturrevolutionens Kina. Men när det gäller just kritiken mot Israel, så är det en felande bit på pusslet. Därför att där så följer man faktiskt, visar Bärsner mycket tydligt i sin doktorsavhandling, i sovjetiska spår. Mm. Och Sovjet präglas ut en massiv propaganda. Det här har naturligtvis att göra med det militärstrategiska spelet om Mellanöstern, där Sovjet har knutit de arabiska staterna till sig. Och därför gäller det då att demonisera Israel. Och det här lyckas man med. Och Bärsner visar ju detta tydligt, hur den här delvis grovt antisemitiska bilden som ges av det judiska kollektivet, hur den kommer att sätta ekon i västvärlden. Och det där ska vi bara säga ett ord om det också, att antisemitismen
ändrar karaktär kan man säga när den kommer tillbaka. Det är inte den här klassiska föreställningen världen som riktar in sig mot enskilda judar och som vi har sett i karikatyrernas form under Stürmer och så vidare. Utan nu är det istället det judiska kollektivet och framförallt Israel som stat som man skjuter in sig på. Just det. Och Israel som stat representerar ju också västerländska värderingar, marknadsekonomi, demokrati. Och den här om man går tillbaka till Marx, då, han skrev ju då judefrågan. Och där beskriver han det judiska kollektivet i väldigt negativa ordalag och säger att den riktiga juden är en kapitalist. Och att den kristna världen har då efterapat det judiska beteendet. Så att du har ju också från marxismen så kan du dra de här antisemitiska schablonbilderna och det demoniserandet, ja, av juden och judens system. Exakt. Alltså här har vi den ideologiska komponenten. Och det här är ju mycket påtagligt, det är lätt identifierat skulle jag säga i källmaterialet på det sättet att Palestinsk front, som ju var palestinagruppernas viktigaste språkrör i Sverige, i stort sett varenda nummer har en liten spalt med rekommenderad litteratur. Och där förekommer Karl Marx om judefrågan konsekvent. Så det är alldeles uppenbart att den spreds och lästes i de här kretsarna och att man såg att Marx var en auktoritet. Och jag har haft som arbetstitel på den monografi jag hoppas kunna skriva så småningom och som den här rapporten är en början till, att det ska heta Juden som klassfiende. Mm. För det är precis det här som matas ständigt i de här budskapen i den negativa Israelbilden. Det är Israel som kapitalistisk stat, Israel en stat där bankerna är starka etc. Det här kommer tillbaka hela tiden och det ligger ju också i den marxistiska ideologin så som den utvecklas av Lenin sen då, att imperialismen är kapitalismens högsta stadium, var ju en tes som Lenin drev. Och som man då ser uttryckt i Israel, att Israel är ännu ett imperialistiskt koloniseringsprojekt. Vilket ju då inte stämmer överens med historiska fakta, därför att Israel växer som stat befolkningsmässigt till betydande del faktiskt genom inflyttning av judar från övriga Mellanöstern. Så det är inte alls så att det här är bara ett renodlat folkförflyttningsprojekt från väst till Mellanöstern. Och dessutom så kom ju judar redan från 1800-talet vid sionismens födelse både från väst och öst, så var det ju en stor befolkningsökning av judar på plats. Judarna har ju alltid sett Israel som sitt andliga hem. Alltså det här uttrycket nästa vår Jerusalem, det är inte för inte som det finns, utan det uttrycker den här ständiga längtan till hemlandet. Och det är ju en viktig del i de här processerna som pågår. Det är delegitimering utav olika slag, och en sådan delegitimeringsprocess handlar just om att ifrågasätta det judiska folkets historiska rätt till Israel. Herbert Tingsten talade på sin tid om ett antal olika kriterier varmed Israels existens kunde rättfärdigas. Så den ena var just då det historiska kriteriet. Ett annat kriterium var kulturarbetets rätt. Att man hade utvecklat detta land på ett fantastiskt sätt. Fått det att blomma genom bevattningsprojekt och så vidare. Israels starka ställning inom vetenskapen etc. Det var kulturarbetet. Och det tredje som Tingsten framhöll, det var ju förföljelsens rätt. Det faktum att judarna under andra världskriget och naturligtvis i århundrade före det behandlades på detta skändliga sätt. Och att här måste man säkerställa åtminstone en liten territoriell yta i världen där detta ständigt pinade folk faktiskt kan känna sig tryggt i sin existens. Jag funderar på, Johan, så på 60-talet man har precis fått se avkoloniseringen i världen och då så bildas det en ny stat som då kan ses som kolonisering, som du nämnde tidigare. Är det också här någonting som
vänsterrörelserna, det antikoloniala, ser som en provokation att man bildar en stat i arabvärlden som är väldigt kollektivt och som har västerländska influenser. För den antikoloniala rörelsen var ju också väldigt antivästerländsk. Ja, kan det ha spelat in, tror du? Eller? Ja, det tror jag absolut. Jag tror att du har en viktig poäng i det. Och som jag faktiskt inte själv har sett förrän du presenterar den. Och det ligger väldigt mycket i detta, den psykologiska kraften i Israelhatet. Var kommer den ifrån? Ja, det finns många bottnar naturligtvis, men en sådan är att så väldigt mycket övrigt går 68-rörelsen. Det går dem väl helt enkelt med världsutvecklingen. USA är ifrågasatt på ett sätt som aldrig tidigare. Avkoloniseringsprocesserna pågår. Det talas väldigt mycket om behovet utav en internationell centralstyrd ekonomi, planekonomi på ett världsplan, etc. etc. Och sen så är det då, återigen, att använda liknelsen, den felande pusselbiten. Alltså här är detta lilla, det blir en nagel i ögat helt enkelt. Och Israel är ju också en nation som inte ber om ursäkt för sin existens, utan som tvärtom ju är en stridslysten nation. Alltså, ta israeliska ambassadörer i Sverige, de deltar i ett samhällsdebatten på ett sätt som vi faktiskt ser få andra som gör. Så att det ligger i hela den här statens existens på något sätt, att man kämpar på olika fronter. Man kämpar militärt, men man kämpar också ideologiskt hela tiden för sin stats rätt att existera. Och accepterar inte att bli trampad på. Och det är klart att en sådan fiende mötte ju inte den här rörelsen så många andra utav. Just det. Sen har vi också det här nord-syd-perspektivet i det här då också. Ja, det är mycket viktigt. Det tillhör också de stora positionsförändringar som sker. Att man diskuterade ju internationell politik i Sverige efter andra världskriget huvudsakligen ut efter linjen demokrati mot diktatur. Det var liksom kriteriet för vem är god och vem är ond. Det var den demokratiska världen mot den totalitära med Sovjetunionen. Men det här kommer då att ifrågasättas på 1960-talet. Man börjar tala om de goda diktaturerna. Alltså de socialistiska diktaturerna. Och att demokrati inte är en styrelseform som passar till exempel Afrika, Latinamerika och så vidare. Och då byter man också världsperspektiv. Alltså världsbilden demokrati mot diktatur ersätts av nord-syd. Fattig mot rik, förtryckt mot kolonialiserad. Och hela den moraliska rätten flyttats från de demokratiska staterna. Man tidigare har kunnat rättfärdiga saker i internationell politik med att säga att det här är ändå den demokratiska världen eller det starkaste representant i USA som agerar. Och man gör det för de demokratiska världens skull. Så blir nu argumentet att det här är de förtryckta folken som agerar. Och vilken rätt, det här har jag själv blivit utsatt för, det här argumentet faktiskt några gånger. Vilken rätt har vi i västvärlden att anlägga några som helst synpunkter på hur de väljer att arbeta? De fattiga länderna, de förtryckta länderna, vet själva bäst. Här ska ingen västvärldsrepresentant komma och moralisera över terrorism till exempel. Utan anser de fattiga folken att de måste arbeta med terrorism som medel, så är det lite förenklat. Moraliskt rätt. Så förutsättningarna för hela vårt samhällssamtal ändras så oerhört radikalt vid den här tiden. Och jag tycker det här lever ju kvar idag. Alltså, ser man då bland palestinierna hur då Hamas använder raketer, terrorism, hur den palestinska myndigheten har de har avskaffat valen och Abbas sitter kvar. Jag vet inte hur länge han suttit nu. Och vi låter med ursäkterna vara kvar. De använder antisemitisk litteratur i skolan och så vidare. Det är, liksom, det är samma form av tänkande än idag, ja, på 2000-talet. Ja, det är det. Och som jag nämnde så har jag själv mött den här argumentationen. Att vem är du som västerlänning att ifrågasätta? Det är ett forskningsprojekt jag var med i Svenska kyrkan och kalla kriget. Och vid någon seminariediskussion så dristade jag mig att ta upp det här som skedde på 70- och 80-talet. Alltså man samlade in
pengar i kollekter bland annat åt kyrkornas världsråd, och de pengarna kom sedan att gå till väpnade befrielserörelser. Och jag menar att det här förelåg ett visst dubbelspel. Då. Det var en person som blev oerhört indignerad. Inte för den här kritiken i sig, utan för att vederbörande menade att här låg det en kritik av de fattiga folkens vägval. Att de är, så att säga, hur de väljer att agera, så är det moraliskt rätt så länge som de är den förfördelade, förtryckta parten. Mm. Så här har vi en avancerad moralisk relativism. Mm. Som ligger i din fråga när du nämner detta med antisemitisk litteratur i skolan. Mm. En president som liksom gång på gång skjuter upp de demokratiska val. Vilken annan stat skulle vi acceptera om de betedde? Tänk om Ungern skulle göra något liknande. Ja, men det skulle ju inte vara en nyhetssändning i statliga medier som inte hade 10-15 minuter långa inslag om detta. Men när det just gäller Palestina, då möter vi med andra måttstockar. Och det här går igenom, jag känner ju igen detta så väl från mitt övriga material, till exempel med båtflyktingarna då. Det var frågan om att var det riktiga flyktingar, de flydde ju från ett socialistiskt land. Från Vietnam då. Ja. Mm. Och vem var västvärlden att börja kräva att det skulle vara demokrati och mänskliga rättigheter i Vietnam som hade varit så plågat av USA? Så att det finns en ursäktande och en relativiserande tendens. Här. Och det är någonting annat än en liksom saklig diskussion som säger att man kan inte över en natt naturligtvis få ett fullständigt västerländskt samhälle. Det är ju ingen som föreställer sig. Men däremot att ifrågasätta själva riktningen, att de ändå bör röra sig mot det här demokratiska idealet. Det är det som ligger i den här farliga relativismen. Just det. Så det här är ju kontexten som allt det här sker i nu, i kyrkan. Men hur kommer det här in i kyrkan, och vilka är som driver de här frågorna? För det är din rapport handlar ju om. Precis. Mm. Och jag visar ju i min rapport hur chockade, rent ut sagt, man blir inom både traditionella delar av frikyrkligheten men också judiska kretsar i Sverige. Det här är något som man absolut inte hade kunnat föreställa sig. Och som tar många år, jag skulle säga att det tar kanske 10-12 år innan man faktiskt hämtat sig från den chocken och börjar anlägga effektiv moteld. Det är först när Jakub Jabowski blir chefredaktör för Judisk krönika som de börjar bita ifrån ordentligt. Så det här är någonting helt oväntat som sker. Och det är då den nya kristna vänstern, den som förknippar sig väldigt starkt med den profana 68-rörelsen, som går i spetsen för detta. Och här kan vi vara mer specifika än så, därför att det är Broderskapsrörelsen och det är i synnerhet Broderskapsrörelsen i Uppsala som går i spetsen för detta. Så att den teologiska fakulteten i Uppsala blir en viktig miljö för anti-israelismen inom kyrkorna. Och man jobbar då på väldigt många fronter systematiskt för att få det här budskapet att sprida sig. Broderskapsrörelsen har studiecirklar som riktar sig både mot arbetarrörelsen men också in i kyrkorna. Och man får stort genomslag i kristen press, och det blir till och med så att en av de mest uttalade Israelkritikerna, Jakub Jabowski, går så långt som man kallar honom för en hatprofet, nämligen Sigbert Axelsson, får göra ett program i Sveriges Television. Och beakta då att det här är ju en tid då det inte fanns något hotspot eller några alternativa kanaler överhuvudtaget, utan det var etermediemonopol i Sverige. Så genomslaget var ju enormt, och i jultid kring 1980 får alltså Sigbert Axelsson göra ett stort program som är så vinklat att en enig radionämnd kommer att fälla det. Så det här, man jobbar systematiskt på fronter med att förändra inställningen. Och som vi har antytt med den politik som Svenska kyrkan för idag, Så är det ju här inte ett historiskt fenomen i den meningen att det är någonting avslutat, utan det är i högsta grad levande.
Annika Borg har gjort en mycket bra podd tillsammans med Magnus Norell. Och där så säger hon det som präst då i Svenska kyrkan, att det är en skam för henne. Det är det ordet hon använder, ett starkt ord, skam. Att varje dag behöva påminnas om antisemitismen som finns inom hennes eget trossamfund. Mm. Och det är då en antisemitism som framför allt tar sig uttryck i detta att ifrågasätta det judiska folkets rätt till den här kollektiva existensen. Mm. Så antisemitismen uttrycks genom antisionismen, att judar har rätt till ett eget hemland. Ja, det här är ju en av de viktigaste försvarslinjerna i den kristna 68-vänsterns argumentation. Och så vi är inte antisemiter, nej, utan vi är antisionister. Mm. Vi kritiserar inte judarna som etnisk grupp, utan vi kritiserar en viss ideologi. Men där har ju forskning tydligt visat att det går inte att dra så strikta. Det är inte slutna rum, utan de här går in i vartannat. Och det är ju ingen som helst tvekan om att man ofta uttrycker sig om sionismen på ett sätt som man tidigare längre tillbaka i historien uttryckte sig om judarna. Till exempel, judarna styr pressen, heter det på 30-talet. Mm. Idag, Sigbert Axelsson säger då när han blir fälld i radionämnden att sionisterna styr pressen. Så det är precis samma tankefigurer, bara att man förpackar dem något annorlunda rent terminologiskt. Men den här kritiken av sionismen, den går ju långt utöver så att säga, kritiken av sionismen som politisk rörelse. Det blir en kritik av hela det judiska kollektivet av det. Sigbert Axelsson och Carl-Henrik Grenholm ger ut en pamflett som heter Kristen Vänster. Är det någon form av liksom, plog för att föra in den här antisionismen in i Svenska kyrkan? Ja, den boken de två ger ut tillsammans, den heter ju då Ett kristet perspektiv på Palestinafrågan. Just det. Mm. Och den tillhör också då de böcker som rekommenderas av palestinsk front. Alltså så att man, sida vid sida så står Karl Marx om judefrågan och Grenholm Axelssons bok. Och den är ju utformad som en studiebok inom Broderskapsrörelsen. Och fick alltså väldigt, väldigt stor betydelse då genom sin spridning. Och den boken hälsas ju med en euforisk glädje, kan man säga, i palestinsk front. Alltså man tar det som ett intäkt för att det här påverkansarbetet som Palestinagrupperna har bedrivit in mot socialdemokratin och in mot kristenheten har varit framgångsrik. Mm. Så det är en mycket viktig bok. Och den är intressant också för den här andra diskussionen som jag fört här tidigare om antisemitism av olika slag. Därför att Grenholm och Axelsson kan med goda argument säga att ja, men vi har ju ett kapitel mot antisemitism i vår bok. Det har de, ett bra kapitel. Men det är ju då antisemitismen i dess klassiska teologiska gestalter som de kritiserar. Men däremot den här ideologiska juden som klassfiende, det är ju deras bok tvärtom ett uttryck för på många sätt och vis. Mm. Så det här är en världsbild som säljs in hela tiden med det här perspektivet nord-syd, rik, fattig, förtryckare, koloniserad, som appliceras på Israel. Och där man då också drar långtgående paralleller mellan Sydafrika till exempel och Israel. Det, och framställer Israel som en apartheidstat. Och det hör vi igen idag, att Israel är en apartheidstat. Ja, och vi kan också säga att här, steg för steg så bryter man ner gränser. Alltså vad som är tänkbart att säga i debatten, det utvidgas ständigt. För att först kommer detta då med Israel som imperialistisk stat. Sen kan man säga att Israel är en rasistisk stat. Och kring 1982 i samband med att Israel går in i Libanon, vilket ju blir väldigt, väldigt kritiserat och som också leder till stora demonstrationer i själva Israel, då tar man nästa steg. Då dras det, alltså det sägs till och med att Israel skulle kunna vara nazistiskt. Man gör sådana här uttalanden att judarna beter sig mot palestinierna nu på samma sätt som nazisterna betedde sig mot judarna en gång i tiden.
Och man drar paralleller mellan bombningar av Warszawa under kriget och bombningar utav Libanon, av Beirut, under 1982. Så här förflyttar man systematiskt gränser. Och det intressanta här är ju hur många som är beredvilliga att delta i detta flyttandet av gränser. Bafner skriver ju där att alltså, ungefär samma uttryck som riktas mot Israel i kommunistiska organ som Gnistan, Flamman, Ny Dag, hittar vi kristna tidningar, så Kyrkans Tidning till exempel. Så det här är, det är en rad aktörer i samhället som är beredda att vara plattformar för att sprida det här budskapet. Även om man inte själv sprider det, så ger man då de här grupperingarna utrymme att sprida detta Israel-fientliga och bitvis Israel-hatiska budskap. Just det. Och som vi sa, att det här lever ju kvar än idag. Jag har ju barn som har gått och går gymnasiet. Och de säger att även så bland de borgerliga så använder man såna här väldigt starka argument, väldigt starka Israelhat och kallar för nazister och apartheidstat och så vidare. Att vad vänstergrupperna sa för 50 år sedan, det är idag allmängods. Ja, och vi har ju ett pregnant uttryck för detta i Carl Bildt. Alltså den tidigare moderatledaren då, som säger i ett helt famöst uttalande, så drar han då paralleller mellan den israeliska polis som gick in på Heliga berget i moskén där. Dra paralleller mellan dem och Gestapo som gick in i Vatikanen under andra världskriget. Och det blir värre ändå, för när han då kritiseras kraftfullt för detta, så säger Bildt att det var inte någon särskilt bra liknelse. Och vad väljer han då istället? Ja, då liknar han den israeliska polisen med IS-krigare. Alltså de värsta folkmördare som vi har i vår tid. Det är nog oerhört. Och det här är alltså ledaren för ett parti som i alla fall en gång i tiden kallade sig för Högerpartiet. Mm. Som alltså nu ger uttryck för samma typer utav stereotyper. Och med en antisemitisk underton, skulle jag vilja säga, som extremvänstern introducerar på 60-talet. Alltså samma extremvänster som Bildt då, i egenskap av skolpolitiker, säkert bekämpade. Mm, precis. Så det här har ätit sig djupt in i hela samhällskroppen. Just det. Hur viktig var den kristna vänstern att påverka svensk offentlig politik i anti-israelisk hållning? Jag menar att den var mycket viktig. Därför att man hade en möjlighet som inte så många organisationer faktiskt har, att verka på flera samhällsvärden samtidigt. Man verkade politiskt genom Broderskapsrörelsen, men man verkade också kyrkligt genom framförallt Svenska kyrkan och Ekumeniska kyrkan. Och vi glömmer ofta i vårt samhälle bort hur oerhört viktiga aktörer kyrkorna är i samhällsdebatten. Vi tänker bara, för att vi lever i ett sekulariserat samhälle, så har inte kyrkor makt längre. Men Svenska kyrkan har ett enormt inflytande på den politiska debatten i Sverige. Det är en oerhört resursstark organisation. Och sen så har man då också, som vi har antytt redan, tillgång till diverse publicistiska plattformar. Kristet Forum, Kyrkans Tidning etc. Tidningar som inte når jättepublik, men som är viktiga som agendasättare. Och sen finns det en fjärde sfär ovanpå denna som man verkade inom, och det var den akademiska. Alltså det faktum att man har stått i katedrar, föreläsningssalar, aulor och föreläst med ett sådant budskap under decennier har påverkat generationer av präster naturligtvis. Så att jag menar att det finns all anledning att uppmärksamma den kristna vänsterns roll i förändringen av den svenska Israelpolitiken. Sen finns det naturligtvis många andra faktorer som spelar in, också internationella faktorer, så som Pierre med all rätt tar upp i det samtal som han och jag förde. Så att det är ju inte så att den kristna vänstern alena vänder opinionen, det har jag heller aldrig hävdat. Mm. Men jag menar ju att det är, och det tycker jag mig har goda grunder för att påstå, att det är en mycket inflytelserik aktör. Och det vet vi ju av annan forskning, att Broderskapsrörelsen betraktades ju som mycket radikal i utrikespolitiska frågor och drev partiet i den riktningen. Du skriver i rapport också här att Broderskapsrörelsen öppnade upp för PLO inom politiska finrummet i Sverige.
Ja, det stämmer att man tidigt solidariserar sig med den palestinska befrielserörelsen och ser den som en befrielserörelse bland andra. Ett uttryck för detta, symboliskt för detta, är ju att Palestinsk front då under en tid i varje nummer har en artikel om en annan befrielserörelse i Latinamerika eller Asien och så. Och det var ett synsätt som också fanns inom den kristna vänstern. Och i Kristet Forum, då, tidskriften som jag nämnde tidigare, som var alltså organ för Kristna studentföreningen i Sverige, där hade man under 1980-talet, under en redaktör, chefredaktör som hette Bruno Salleman, vissa nummer som var då i princip, jag skriver i rapporten, man fungerade som en publicistisk ambassad för PLO i Sverige. Det var alltså reportage om väpnade palestinska kämpar. Det var reportage om hur kristna studenter åkte ner och träffade PLO i Mellanöstern. Det var direkta uttalanden från den palestinska legationen i Sverige, etc. etc. Så man fungerade definitivt under vissa perioder som ett språkrör för PLO i Sverige. Just det. Men i rättvisans namn är det ju så också att det här är ju bara delar av svenska kristenheten, ja, som har varit då fått tagit en Israels fientlig inställning. De delar av svensk kristenhet, framförallt inom frikyrkan, som har varit mer klassisk bibeltroende, där har man ju varit mer, där har man varit haft kvar sitt Israels stöd. Ja, det är alldeles riktigt. Och det hade ju varit oerhört intressant att se om man skulle kunna genomföra. Det är möjligt att det har gjort sådana undersökningar, jag har inte sett dem. Jag skulle tycka det var oerhört spännande att se hur ser det ut inom Svenska kyrkan, Ekumeniska kyrkan, hur fördelar sig sympatisörerna. Jag tror ju inte att ledningens synsätt, alltså det som jag ibland kallar för den agendasättande eliten, att det synsätt som de har är representativt för medlemmarna. Och sen har vi då också de samfund som inte alls finns med i den här undersökningen, men som Annika och jag hoppas få med i den betydligt större undersökning som vi jobbar med. Och där alltså till exempel pingströrelsen också. Så det är klart att det, parallellt med att den här israelfientliga rörelsen etableras, så lever det ju kvar en mycket stark israelvänlig opinion i kristen. Vi kan ta ett mycket påtagligt uttryck för detta är ju Världen idag, som publicistiskt organ, som i varje nummer i stort sett har någonting om Israel, och då med en påtaglig israelvänlig tendens. Mm. Sen ska vi säga det också, för att vara riktigt rättvisa, att efter att jag har skrivit den här rapporten, så har jag haft anledning att gå igenom tidskriften Broderskap systematiskt. Och där finns åtminstone på tidigt 1970-tal, så långt jag har kommit i när jag har gått igenom numren systematiskt, en äldre generation som håller fast vid den gamla Israelbilden under ett antal år. Så parallellt med att vi kan läsa den här typen av artiklar som jag citerade av Carl-Henrik Renholm, men de med mycket, mycket långtgående Israel-fientliga uttalen, så finns det samtidigt en opinion som verkar i den här gamla broderskapsandan av att liksom solidaritet med det utsatta Israel, helt enkelt. Just det. Så att bilden är mycket mer komplex naturligtvis än att det skulle vara frågan om att det är en Israel-fientlig opinion som får grepp om hela kristenheten. Det får man naturligtvis inte. Mm. Men man kommer att bli en tongivande avsändare från det hållet, utan tvekan. Just det. Och Broderskapsrörelsen, som idag heter Tro och Solidaritet, är ju idag en interreligiös rörelse som också består av många muslimer, som rent generellt är väldigt israelfientliga. Så att israelfientligheten och Tro och Solidaritet är väl etablerad idag. Det är ju en faktor. Om vi tittar på spridare av antisemitism i Sverige, så brukar man ju då nämna å ena sidan nationalsocialistiska grupperingar med väldigt små, jag vill inte förringa deras hotet därifrån mot enskilda judiska människor eller grupper, men ser vi till deras kvantitativa storlek och deras genomslag i den offentliga debatten är obefintligt. Och sen har vi då olika former av autonom extremvänster, som ju är en viktig spridare, men sen har vi också
också betydelsen av den stora invandringen från Mellanöstern. Och det har ju gjort att det här har blivit ett påtagligt problem för judiska grupper i Sverige på ett sätt som vi väl efter andra världskriget hade hoppats aldrig skulle hända igen. Nämligen att judar helt enkelt ser sig tvingade att lämna. Framförallt Malmö har ju varit i fokus, men kanske Sverige i stort också i vissa fall. Och det understryker betydelsen av att Israel finns. Att det finns det här hemmet. Att det finns ändå en plats på jorden i alla fall där man vet att man garanterat är välkommen och säker. Så att det finns liksom ett antisemitiskt bakgrundsbrus i Sverige, men det finns också en handfast antisemitism. Och de här två sakerna samspelar naturligtvis med varandra. Och det har ju visats också i forskning att det har varit ett oerhört viktigt uttryck för kritik utav det judiska kollektivet sedan 67 är ju just Israelfientligheten. Så det kläs i den dräkten helt enkelt. Och sen den här mer intuitivt frånstötande antisemitismen som inte minst kommer till uttryck i skolmiljöer och så, där liksom judar kallas förfärliga saker. Vi har ofta haft demonstrationer i Helsingborg och Malmö där man kallat judar för grisar och apor och så vidare. Den står inte orelaterad, vill jag hävda, till den här mer sofistikerade antisemitismen i Israelhatets form. Just det. Du nämnde ju här att det är fyra plattformar som byggs upp för den anti-israeliska hållningen. Det var den kyrkliga, den har ju du pratat om här, och den rapporten handlar mycket om det. Ja. Det är den publicistiska. Mm. Kan du prata lite om den publicistiska? För att i rapporten här så talar de om att det vände tidigare än 67, redan 1965 så började det komma fram en anti-israelisk retorik på kultursidorna i Sverige. Ja, det gör det ju. Och i etableringen av Israelkritiken i Sverige så är det ju författare som går i spetsen, ett antal radikala 60-talsprofiler som blir mycket tongivande. Staffan Bäckman är en sådan, Jan Myrdal är en annan. Så det är ur intellektuella kretsar som den Israelkritiken först formuleras. Och återigen en parallell till Vietnam, att det där var ju också författarna som kring 65 väcker det svenska folket, kan man säga, i Vietnam. Frågan. Så att den publicistiska arenan är oerhört viktig här. Och 1965 har av en kollega till mig kallats för strömkantringens år. Och med det menar han att kultursidorna i svensk press här byter ansikte. Alltså den nya vänstern som etableras i Sverige 1965, The New Left, Nouvelle Gauche, Neue Linke, som finns ute i Europa, den får ett otroligt genomslag på kultursidorna. Så det här blir en massiv världsbildsförskjutning som sker. Och det är därför jag lägger viss vikt i rapporten just vid det här med världsbilden 65. Att det räcker inte med att titta på 67, utan vi måste också gå tillbaka 2 år i tiden och se att hur den nya Israelbild som kommer 65, den har fått manegen krattad av världsbilden från 65. Så att världsbilden som etableras 65, och där den publicistiska arenan är helt central, är en absolut förutsättning för Israelkritiken så som den kommer att utforma 67. Självklart hade det säkert fått en Israelkritik ändå, men den hade inte fått det specifika utseende som kommer att få nu om inte 1965 års världsbildsförändringar hade skett. Just det. Och här läggs ju då senare fram en politisk förändring där man då framförallt under Palme med Israelfientlig hållning. Men det blir en borgerlig regering i mitten av 70-talet. Förändras inställningen till Israel då tillbaka till mer Israelvänligt, eller fortsätter man på samma spår?
Jag har ju själv inte bedrivit empirisk forskning just om detta, men så som jag kan läsa mig till det av tidigare forskning så sker det inga stora förändringar. Och det gäller ju för den borgerliga regeringen i stort att man, det här, vi hade haft ett så oerhört långt socialdemokratiskt maktinnehav, och dessutom så hade socialdemokratin ett moraliskt övertag på borgerligheten. Så att, men man brukar skoja säga det, att borgerligheten ville visa att de var bättre socialdemokrater än socialdemokraterna själva. Så det blir ingen radikal omläggning, och det är ju symptomatiskt att den starkaste Israelvän som vi hade var ju Per Ahlmark. Han blev aldrig utrikesminister. Mm. Och det var nog en stor besvikelse för många att det inte skedde en förändring då. Och vi kan ju se i det här som vi diskuterade alldeles nyligen, Carl Bildts uttalande då, så här, hur än idag, med en större kraft till och med, de här synsätten nu har rättat sig in i borgerligheten. Just det. Om vi går tillbaks till media bara här avslutningsvis också. Mm. När man ser rapportering då från SVT, TV4, Expressen och så vidare, så blir ju då i nästan varenda gång så blir Israel först attackerat. Ja. Och sen när de svarar så skriver man Israel skjuter raketer, Israel attackerar och så vidare. Hur vill du kommentera den vinklingen, ljuset av allt vi har pratat om tidigare? Ja, jag tycker det är ett mycket bra uttryck, det ljuset av, för jag tror att det är precis det handlar om. Det går ju tillbaka på den här föreställningen att det här är det starka Israel mot det svaga palestinska rörelsen. Att den moraliska rätten är alltid på de andra sidan. Mm. Alltså när Israel attackeras så vänds det ändå mot Israel. Mm. Och jag kan inte hitta någon annan förklaring till det än den här världsbilden. Mm. Att den lever så starkt. Och det är ju intressant att du tar upp det här med journalistiken i stort. Annika Borg har ju drivit tesen väldigt starkt att de här studieresorna som arrangeras i kristen regi ner till Mellanöstern har stor betydelse för hur vi rapporterar om Israel i svenska medier. Och det är återigen ett exempel bland många på att vad kyrkorna gör har betydelse för Mellanöstern-debatten. Mm. Så att Annika har ju nämnt att, jag kommer inte vilken kyrklig organisation, jag har bjudit ner journalister ner dit. Ja, det är Diakonia. Diakonia, precis. Och hon har själv varit med på en sån resa. Ja. Så att hon kan ju så att säga utifrån vad hon själv erfor under den resan ge oss en god inblick i vad som utspelar sig på de här resorna. Slutligen, Johan. Du har varit inne på det. Du var inne på Herbert Tingstens tre argument för varför vi ska stötta staten Israels existens. Vad säger du själv? Varför tycker du att Israel har rätt att existera? Ja, för mig är det ju absolut viktigaste skälet. Det finns många goda skäl, men det viktigaste skälet, det handlar om att säkerställa ett hem, ett säkert rum för det judiska folket. Och det är på något sätt detta folks tragedi att förföljelsen aldrig tycks upphöra. Jag menar, om antisemitismen inte slutar att grassera efter Hitlers verk, när ska det då någonsin upphöra? Och vad jag vill säga med detta, det är ju att det finns ett till synes oupphörligt behov av en plats på jorden dit det här folket kan göra sin exodus. Dit man kan fly från förtryck utav olika slag. Det är för mig det absolut viktigaste. Sen finns det många andra goda argument. Vi kan ta Israel som demokrati, Israel som civilisatorisk spjut, för det vi har talat om, och den historiska rätten och så vidare. Men det finns för mig åtminstone ett argument som är viktigare än de andra, och det handlar om detta, att säkerställa detta folks hem på jorden. Och därför måste också, vill jag gärna avslutningsvis säga då, Israel få lov att vara just en judisk stat. Mm. Därför är det inte en judisk stat, och det är ju detta att det är en judisk stat som Israelkritikerna inte kan acceptera. Är det inte en judisk stat, då kan man inte säkerställa detta säkra rum. Inte i långa loppet, nej. Nej, det går helt enkelt inte.
Tack så jättemycket Johan för dina insiktsfulla tankar och den här rapporten. Det kan man gå in och tanka ner kanske på Klapphammarinstitutet. Den finns att ladda ner från Klapphammarinstitutet och man kan också beställa den i tryckt format därifrån. Mm. Jättebra. Och du är välkommen tillbaks med ett par program till här under hösten. Ser jag fram emot. Så att vi ser fram emot att ha dig som gäst här. Stort tack för idag Marco. Tack så mycket Johan. Tack så mycket att du har lyssnat på oss idag och nästa vecka ska vi komma ett program om kyrkovalet, vilka partierna är, orsaken till att vi har ett politiserat kyrkosystem och mycket annat. Välkommen tillbaka nästa lördag till Hotspot.